blunt kan se alt. Du inget mer än ett nummer som ska konsumera. Du barrikerar dörren, någon tittar i ditt fönster. Du är ensam med viskande röster. Du tror du drömmer, har chip i telefonen. Kameran och GPS, de tittar alltid på dig. Tänk på vad du säger, tänk på vad du tänker. För mycket progressiva känslor, för konsekvenser. Inom Babylons gränser är det någon som styr. Stockholm bilbränder, ekonomisk kris. Hunkar kompispris, frimurar handslag. Stat och kapital, sionister över Vatikan. Tunga andetag, en tung gräns. Galen eller intelligent, bestäm själv. Du kallsvettas, stannar hemma. För utanför dörrarna kan allt tända. Det här är Babylon 2.0. Fast i Babylon 2.0. Det här är Babylon 2.0. De har all kontroll, dina tankar i sitt håll. Swedish authorities have their hands full in the southern city of Malmö. Ja, och jag vill TV prata med dig. Så blir du informerad, ett undermedvetna. Hur du ska tänka, helt förändrad tankekedja. Du numreras, är endast skapad för att konsumera. Sinnet infekteras, tankar tvättas. Det finns en hel del som är alla omedvetna. Går på led på stan, sluter upp i rad. 85% övar blinda utan tal. Fast i utanförskap, du slutar det brutalt. Om polisen öppnar eld, skjuter dem tillbaks. Militärstat, Kruklus klan. Och massakrosen är total, det är ofullbart. Stannar inne, en dygn eller en halvtimme. Kaosartade bryggare, fast i minnet. Tidsuppfattningen försvinner, nu till ingen dåtid. Så till slut blir du såklart. Det här är Babylon 2.0. Fast i Babylon 2.0. Det här är Babylon 2.0. De har all kontroll, dina tankar i sitt håll. Det här är Babylon 2.0. Fast i Babylon 2.0. Det här är Babylon 2.0. De har all kontroll, dina tankar i sitt håll. Naturally, I'll say it's the wine. After all, the bread is sourdough French bread bought at the local supermarket along with a wedge of Swiss cheese. But the wine was selected. Well, my knowledge of wine is limited, but I'm enjoying this wine immensely. What if it's tea? What if it's tea? What if it's tea? Saga. Use two limits. Use two limits. Use two limits. I like to remind people of its actual meaning, which is mind manifesting. When I think of psychedelic, I think of sort of a